Björksten, tvås nummer 54. Björksten kvitterar till ett lika. Nummer 69. Ändrar ställningen till 3-1. Nummer 56 från Jöksten. Jöksten 2s nummer 54. Thank you.
60 ändrar ställningen. Jöftenets nummer 61. 5 minuter av första halvlek. Jöftenets nummer 57. Jöftenets nummer 54. Ändrar ställningen. Jöftenets nummer 63. Det är det här, det kommer.
överhuvudtaget. Inte någon match överhuvudtaget i vår region som var med. Vi har sett ett spänn. Jöksenets nummer 57 utökar ledningen till 9-5. Jag följer lite lag bollar liksom. Vi spelar ju för roligt. Det är roligt att vinna. Det är roligt att vinna. Alltså bara att kolla på prestation lite för resultat ibland. Skitsamma hur bra eller dålig han är. Bara resultat. Va? Bara vinner. Selma, inget bäst nu bara. Jag går mycket. Det ska börja låta som... Vi har nog det är det som är dyrare. Det här har varit om man har det här. Jöksen fås nummer 60! Jo, men det finns inte riktigt hela... Alltså, tjejerna i sig är alltså, de är ju inte trevliga och allt möjligt. Men de har inte lärt sig hur man gör när man ska studera. Det finns ingen attityd eller någonting. Nej. Jag har fått ett visst av att hon slutar. Jag bara, ja men hon slutar för att hon inte känner att hon är en man. Ställningen. De verkar ha jättekul och bra tändning och redan har verkar ha bra tändning och bara att det är bra tjejerna. Den här gången åker några dit, den meningen om de åker dit. Det är de här lagen, den här gången nästa gång kommer vi bara blanda. Så det är nya lag, så här ser det ut just nu. Så bara, ja. Och så har vi lite våra kvar. Men snart blir han väl ett. Nej. Vi ska försöka på måndag till det här. Ja, självklart. Det är det tränarna fick. Nej, den är bättre här. Vi kan inte tilläggsbara. Det är det han skulle gå.
Nej, skola. Nej. Tänk på mig som måste åka för att jag är med här och vandrar. Det är ju ganska viktigt för dagen. Nummer 58 ändrar ställningen 11-6. Då återstår det 5 minuter av matchtid. Nummer 60 ändrar ställningen till 11-7. Jag scoutar mig lite sen när ni sitter och kollar på nästa match. Ja, vi kan göra det. Mot Järnhagen. Ja. Är det Hilda? Ja. Vi har till tvås nummer 60. Det är
Hoppas jag kommer att möta mig. Det är så bra att vi kör igång. Hela tiden har jag varit att tala om gången. Har det varit livet. För även om det finns en liten bra. Det går dit också. Då chansar på. Jag ser bås nummer 60. Ändrar ställningen till 11-9. Jätterätts nummer 57, ställ. Ja, de har delat upp. Ja. Och där går slutsignalen i matchen mellan Göksten 1 och Göksten 2. Kvartsfinalvinnaren Göksten 1. Kvartet skulle säga 12 mot